Mattias Danvar heter jag. Min pappa är belgare, därav det roliga efternamnet kanske. Jag är informationssäkerhetsansvarig på Elinformationsnämnden och har en bakgrund med väldigt mycket informationssäkerhetsfrågor på Euroclear, alltså värdepapperscentralen, där jag arbetar som risk manager i 6 år kring operativa risker. Sen har jag jobbat på Finansinspektionen ungefär 2 år, granskat storbankernas operativa risker, informationssäkerhetshantering, om man säger så. Dessförinnan har jag arbetat som informationssäkerhetskonsult och penetrationstestare och lite annat smått och gott, 1990 ungefär. Jag arbetar som sagt på Elinformationsnämnden, som är myndighet under Finansdepartementet. Och nämndlösningen är som så att regeringen frågar stora aktörers generaldirektörer om hur ni är intresserade av att vara med och styra lite mer aktivt i de här frågorna och att vara med i Elinformationsnämnden då, som en styrelse. Så att vi har 6 företrädare därifrån, som Bolagsverket, Försäkringskassan, Skatteverket bland annat. Och sen har vi ett kansli då, nämnden, som är lika många personer som ska försöka göra jobbet då. Och då är jag en av dem, informationssäkerhetsfrågor. Vi har Eva Sartorius som är också här idag, som är väldigt duktig på strategifrågor. Och vi är väl egentligen gör lite allt i allo eftersom vi är så få. Men syftet ska vi kanske också prata om, och det är att vi ska försöka göra det enklare att alla ska kunna få e-legitimationer i Sverige på ett säkert sätt. Det ska vara lätt att använda. Vi tycker att det ska vara enkelt för digitala e-tjänster att inkludera e-legitimering och e-underskrift. Och det ska vara kostnadseffektivt för offentlig sektor, och vårt uppdrag är egentligen att stödja offentlig sektor framför allt. Och hur ska vi göra det då? Vi har sagt att för att kunna göra de här sakerna, möta målen då, så för att få ut flera e-legitimationer så måste vi ha någon form av ramverk där vi formulerar hur ska en bra, säker e-legitimation kunna tas fram. Så vi har ju ett tillitsramverk kring det då, som vi har tagit fram. Och vi gör en granskning då utav de här utfärdarna som vill följa det här tillitsramverket, och det är frivilligt. Man är fri, och vår granskning är gratis, den är kostnadsfri. Så staten tar ett ansvar där kring kostnaderna. Vi granskar också e-underskriftstjänster, som inte kommer gå in på väldigt mycket, men vi har gjort en specifikation på hur man kan göra en bra elektronisk underskrift om en e-legitimation. Vi har också ett trafikavtal så att det ska vara lätt för kommuner och offentliga organ att ansluta nya e-legitimationer. Vi kallar det för valfrihetssystem. Det säger att det är konsumenten som ska välja e-legitimation, och den som är med i valfrihetssystemet då, den ska bara kunna ta emot den här e-legitimationen i sin e-tjänst då. Och för att allt det här ska fungera då, så måste vi såklart ha vissa gemensamma standarder som jag har pratat om tidigare kring hur den här trafiken ska gå till. Och också kring då hur man utfärdar e-legitimationen genom tillitsramverket. Och vi har också en viss standard då för den här underskriftstjänsten då, hur man ska kunna använda e-legitimation för att skriva under. Så att vi har väl ganska många bollar på lyra. Och utöver det så är vi även Sveriges företrädare för EIDAS. Vi är Sveriges kontaktpunkt kring EIDAS-frågor. Och vi är ansvariga för att bygga upp den svenska landsnoden då, den inkommande e-legitimationen som kommer in då, som ska distribueras vidare in till myndigheter och kommuner, och även privata organ kan använda EIDAS landsnod. Och vi ska förhoppningsvis även vara aktiva i internationell standardisering. Och där har vi ju varit väldigt aktiva då i EIDAS tillitsramverk och standarden kring kan man säga, tillitsramverket 2915 heter den, som vi inte är helt nöjda med. Så vi kanske kommer vara aktiva att göra om den. Jag sitter också med i 27001-arbetsgruppen kring LIS. Så försöker bevaka vad som händer där och försöka bidra lite med goda råd om det behövs.
Jag har valt idag att prata lite just om svensk e-legitimation. Vad 17 är det för något? Och eIDAS. Och det vill jag bara köra på så får någon, så får jag visa nollan här sen jag pratar för länge. Varför då? Det blir som en form av repetition tycker jag. För att jag tror jag har varit väldigt bra presentationer hittills. Men varför ska man ha ett tillitsramverk och hysa tillit? Vi ser ju då att och någon visar inte för att amerikanska flaggan med de här federationerna med alla stjärnor. Det är precis det handlar om. Det var de som kom på det här att vi måste ha ett gemensamt ramverk för tillit. Att hur vet jag att den här personen är den, har tillräckligt bra autentisering och kan identifiera sig själv? Det vet jag lokalt på min e-tjänst. Men om jag jobbar här och ska logga in någon annanstans, hur vet den personen att, att jag är jag? Då måste man vara överens om spelreglerna för hur man utdelar den här e-legitimationen eller certifieringen eller certifikatet eller dosan eller vad det nu må vara. Och det är det handlar om väldigt mycket, att man har en samma spelplan. Och jag kommer komma in lite närmare på vad 17 av de här tillitsnivåerna handlar om egentligen. Men vårt ramverk bygger då på 3 tillitsnivåer, 2, 3, 4. Tillitsnivå 1, det är egentligen att man själv påstår att jag är jag. Man sätter ett, jag är Kalle Anka och skapar sig ett Gmail-konto. Det är tillitsnivå 1 då, att man själv påstår att jag är jag. Och som sagt, ramverket är väldigt likt då eIDAS ramverk eftersom vi var delaktiga även där och även i den här ISO-standarden. Och det handlar om väldigt mycket i det här då, den här bilden som du knappt ser, att det vi tittar på är inte bara stark autentisering, utan vi tittar på organisationens arbete, riskhantering, informationssäkerhet, internkontroll, processer för anställning, teknisk säkerhet, kontinuitetsplanering, massa sådana frågor, så att, för att säkerställa en hög tillit helt enkelt i e-legitimationen. Och de har tittat på framförallt typ på tillitsnivå 3. Men vi har även tittat på tillitsnivå 4, AB Svenska Pass. Det som skiljer där, ja, det behöver jag inte gå in på detalj just nu. Men det är inte bara som sagt då själva e-legitimationen i sig, utan det är även informationssäkerhetsarbete, internkontroll. Men sen är det naturligtvis också, hur gör man för att identifiera människan, att den är den, och hur tillhandahåller jag e-legitimationen? Hur distribuerar jag aktiveringskoden? Hur säkerställer jag att inte en person kan skapa en falsk e-legitimation åt sig själv eller med en stulen identitet? Det är de frågorna vi tittar på i vår granskning. Och när man pratar tillitsnivåer då, så pratar man egentligen om konsekvensen vid en felaktig identifiering. Vad kan det bli för skada? Händer vid en felaktig identifiering? Skulle skadan bli allvarlig om jag har en stulen identitet? Då ska du ha en tillitsnivå 4 på den e-legitimationen. Den bedömningen måste man göra själv i sin e-tjänst, i din informationshantering. Idag så har vi e-legitimationer, BankID och Telia sedan länge då, historiskt. Och där har man ju sett att för att man ska hysa tillit till de här e-legitimationerna, så har man ganska hög kvalitet i utfärdande processen. De ligger ungefär, bedömer vi, på tillitsnivå 3. Men som sagt, vi kräver då, vi tittar på organisationen, vi tittar på ledningen, kollar på leaset då, att det fungerar på riktigt. Vi tittar på teknisk säkerhet såklart. Och naturligtvis själva tillhandahållandet och identifiering av personer. Hur går det till? Hur distribuerar man aktiveringskod? Hur säkerställer man i alla led att inte man kan skapa en falsk e-legitimation? Dualitet i alla led, säger jag. Det är precis det som Huddinge sa var lite utmanande. 17. Måste ni titta liksom på AD-nivå eller databasnivå? Liksom? Ja, men vi måste ju säkerställa att inte någonstans i något led att någon kan skapa en falsk e-legitimation eller manipulera flödet. Annars får man inte till den tillitsnivån som man kanske önskar då. Och vad är svensk e-legitimation då? Det kan ju vara flera olika sorters e-legitimationer. De har ju granskats då.
man kan, det man, om man har granskats och godkänts av oss, då blir man en godkänd utfärdare av svensk e-legitimation på till, den tillitsnivå man har valt att bli granskad på, tillitsnivå 4 eller tillitsnivå 3. Sen kan man säga rent begreppsmässigt att användare har en e-legitimation från leverantör X som är en godkänd utfärdare av svensk e-legitimation. Och en godkänd utfärdare då får använda namnet svensk e-legitimation som i ett licensavtal helt enkelt. Man skulle kunna trycka svensk e-legitimation på tjänstekorten då, men i granska skulle Huddinge kunna göra. Så då hoppas jag att ingen tror att svensk e-legitimation är en statlig svensk e-legitimation, utan det är flera. Just nu är AB Svenska Pass godkända till nivå 4 och Huddinge kommun då, som sagt. Men det som är väldigt roligt som vi kan konstatera nu är att vi tittar även på tre andra som ansöker att bli granskade, och det är Nera med sitskorten. Det är den nya aktören Freja EID som inte är så jätteny i sammanhanget. De har levererat doser och sånt till bankerna sedan 10 år tillbaka, men nu har de en e-legitimation som de vill få ut brett. Och sen har vi Telia också som vill granskas av oss. Så det är ganska roligt. Och vi vet att det är några till på gång. Så att då får vi den här gemensamma spelreglerna kring tillit kring den här e-legitimationen. Då kanske vi kan få lite fart i att använda fler e-legitimationer på kommuner och myndigheter utöver då Telia och BankID. Några frågor på det när jag går in på EIDAS? Eller vi kanske kan runda av med frågor senare. EIDAS, Electronic Identification Authentication Trust Services. Vad sjutton är det då? Jag tänker inte gå in på hela förordningen, men först ska jag säga det här pekfingret då, att den gäller alla från den 29 september 2018. Att har du e-legitimationsinloggning idag på tillitsnivå 3, alltså BankID eller Telia, då ska du även acceptera EIDAS e-legitimationer som är notifierade då inom den här EIDAS-förordningen. Det är länderna som pekar ut vilken e-legitimation, vilken eller vilka då, som landet ska representera. Men också idag så säger EIDAS-förordningen att ni ska hantera elektroniskt undertecknade dokument. De ska likställas med underskrift på papper. Det gäller redan idag. Och lagen gäller alla offentliga myndigheter. Nu har jag pillat in lite jättebra länkar här i presentationen som ni kan titta på sen när ni tittar på presentationen när ni kommer hem. Och varför har man det här EIDAS? Det är ju för att sudda ut gränserna. Vi vill ju att Europa ska kunna bli, man ska kunna arbeta över gränserna och att företagen ska kunna utbyta information och att liksom få en blomstrande handel. Det är ju det som allting går ut på. Fri rörlighet. Och för att hantera det så upptäckte man ganska tidigt att då måste man kunna legitimera sig också över gränserna på ett bra sätt. Man har någon form av digital samverkan. Därför har vi EIDAS. Och det gäller utländska medborgare i Sverige, det gäller svenska bosatta utomlands eller företag som gör affärer utomlands. Praktiska exempel är när man svarar på offerter utomlands så ska man skriva under då med kvalificerad signatur. Så det är mycket EIDAS-frågor som florerar just nu. Kommer det bli någonting av EIDAS i praktiken? Vi ser ju att fram till september 2018. Ja, Tyskland har redan klart sin granskning då. De andra EU-länderna har tittat på Tysklands lösning och sagt Nika sa, ja, men det här verkar bra. Vi har gjort en observation kan man säga. De andra länderna har tittat på, de har fått presentera då hur de arbetar med tekniskt frågan och identifiering och tillhandahållande och hela paketet då i det här EIDAS tillitsramverk. Och de har fått ett okej då från de andra länderna, även om det är mest ett observationsokej. Länderna har en egen suveränitet i att bestämma sin egen kvalitet på e-legitimationen, men det är bra om de andra är med på noterna. Vi tror att mellan 5 till 10 länder kommer att vara klara utöver Tyskland då, innan september 2018. Så vad behöver vi göra i Sverige? Det är dags att börja fundera på hur vi ska ta emot de här utländska e-legitimationerna.
Och man kan göra pilottest mot vår testmiljö som vi har satt upp. Vi måste också titta på om du har en e-tjänst och har inloggning idag. Vad är det som du ska kunna erbjuda den här utländska e-legitimationen som inte har svenskt personnummer? Vad är det för service jag kan ge? Behöver jag språkstöd? Svarsmeddelande vid godkänd inloggning. Det finns en hel del frågor som den som har en e-tjänst behöver hantera. Och så kan man titta på hur gör jag om det kommer in en elektroniskt underskriven handling till oss. Har vi en rutin för det? Hur ska vi hantera det? Bara för skojs skull så loggar jag in med min Telia-legitimation på Sundsvalls e-tjänst häromdagen för att se hur det ser ut där. Fantastisk e-service då, med väldigt mycket tjänster. Och där ser jag ju att här behöver man ju, jag tror inte inloggningen i sig från med EIDAS inloggning i sig är ett problem, utan det är ju vad händer sen då? Hur hanterar man Thomas Müller i det här systemet? Med personlig profil som man kan fylla i, som kanske är förberedd bara för personnummer och de här olika tjänsterna som tillhandahålls. Kan kommunen erbjuda alla de här, eller måste man kanske mörka ut några av dem som bara är för svenskar och andra är, kan vara öppna? Så det bör ni titta på. Det är ett skarpt tips. Så tekniken för autentiseringen, den är, som någon sa, den är minor i sammanhanget skulle jag säga. Och för att EIDAS-trafiken ska funka nationellt, så via vår landsnod då, så har vi ett tekniskt ramverk som vi kallar det. Det vill säga ett teknisk specifikation för det här samhället ska fungera. Och det som kommun måste göra då, det är att ställa krav på sin leverantör att nu vill vi hantera EIDAS här. Följer ni nämndens tekniska ramverk? Och titta såklart på sina egna e-tjänster. Hur ska vi möta behovet när de väl är inloggade? Och leverantörerna har sagt att vi har inte fått så mycket krav på oss, så vi väntar lite grann. Med att en del tittar såklart, men inte alla. Och vi tror ju att e-tjänsterna i sig då måste vara mer aktiva i den här analysen. Alltså att kommunerna och offentliga organ måste vara mer aktiva i den analysen. Vad behöver göras på vår sida? Inte bara lita på att CGI och Tieto fixar biffen. Vi ser också att e-legitimationer utomlands ifrån kanske inte har elektronisk underskriftsstöd. Så att vi har tagit fram en lösning där man kan använda en e-legitimation för att skriva under. Alltså man inte den här, idag kanske man har en BankID-underskrift i sitt e-system, men då kommer ni få om ni ska få in nya e-legitimationer i det här systemet, så måste ni se över hur ska jag hantera en e-legitimation som inte har inbyggt underskriftsstöd. Då har vi något som heter fristående underskriftstjänst som ni kan fråga oss mer om. Och det kommer krävas en hel del arbete för det att funka, inte bara det måste man avtala och handla upp. Så för att sammanfatta den här då, EIDAS-hanteringen, det är att fort som ögat börja koppla upp sig mot EIDAS-noden. Fundera på om man ska ha en fristående underskriftstjänst. Det kan också innebära mer fördelar rent processmässigt, internt och extern inloggning. Analysera möjligheterna EIDAS skapar. Och gör ni det då, så har ni förberett er för nya svenska e-legitimationer som snart kommer här. Som jag hoppas. Och sista sliden, det var ju ganska bra tidsplanerat. Sista sliden, det stöd vi kan ge då. Det är vägledningar för tekniskt ramverk, testmiljö för EIDAS. Vi granskar då leverantörer som vill leverera de här underskriftstjänsterna enligt våra specifikationer. Och idag är det Kammarkollegiet då som har egentligen inom Kammarkollegiets ramavtal. Vi har också ett trafikavtal, valfrihetssystem 2017 för e-legitimering, som vi ser som en naturlig plats då för nya e-legitimationer att lägga sig för att leverera till offentliga myndigheter. Så myndigheter behöver upphandla då, eller egentligen gå med i det här valfrihetssystemet för att kunna få de här nya e-legitimationerna. Jag behöver inte prata om metadata. Däremot så vill jag lyfta ett halvdagsseminarium den 22 och 23 november där vi kommer att prata mer om frågorna kring EIDAS.
Och så har vi såklart e-legitimationsdagen 1, 2 februari som vi vill att alla ska komma på. Och så är vi såklart alltid tillgängliga via telefon och e-post för att svara på era frågor. Och det var nog allt just nu. Om jag har 30 sekunder kvar kan jag ta en fråga. Okej, tack.